Lektion 1. Pengar är viktiga. Morgon Anna, kan jag betala depositionen kontant eller med kreditkort? Hej John, du kan betala med antingen kontanter eller kreditkort. Vad föredrar du? Jag tror att jag kommer att använda mitt kreditkort. Det är bekvämare. Finns det några avgifter? Det kan tillkomma en liten avgift för kreditkortsbetalningar. Kollade du med kontoret? Jag har inte ännu. Jag ska se till att fråga. Hur är det med dig? Hur brukar du betala? Jag använder ofta kontanter för små inköp. Det hjälper mig att budgetera bättre. Det är ett smart tillvägagångssätt. Håller du koll på dina utgifter? Ja, jag använder en app för att hantera mina utgifter. Det är verkligen användbart. Låter nyttigt. Jag kanske provar det också. Några apprekommendationer. Jag gillar Imint. Det är användarvänligt. Du borde ge det ett försök. Jag ska. Att hålla koll på ekonomin är viktigt, särskilt för stora utgifter. Lektion 2. Resplaner. Hej Anna, jag hörde att du planerar en resa. Har du bokat ditt boende än? Hej John. Ja, jag bokade ett mysigt hotell nära stranden. Hur är det med dig? Jag tittar fortfarande runt. Jag vill ha ett ställe med bra recensioner. Vad fick dig att välja det hotellet? Recensionerna var bra och de erbjuder frukost ingår. Det är ett stort plus. Det låter perfekt. Jag älskar när måltider ingår. Har du planerat några aktiviteter för din resa? Ja, jag vill testa att surfa och utforska lokala marknader. Vad tycker du om att göra på semestern? Jag älskar att vandra och att uppleva naturen. Det är så uppfriskande. Föredrar du att koppla av eller vara aktiv på resor? Jag gillar en blandning av båda. Ett litet äventyr och lite tid att koppla av på stranden. Det är en bra balans. Reser du ensam eller med någon? Jag åker med en vän. Vi har alltid kul tillsammans. Brukar du resa med vänner eller familj? Jag tycker om att resa med vänner. Det gör upplevelsen roligare. Lektion 3. Beskärningssamtal. Hej Anna, visste du att den huvudsakliga matgrödan på 1840-talet var potatis? Hej Johan, det är intressant. Vad hände med dem då? De blev infekterade av blödning, vilket orsakade en enorm kris. Det måste ha varit hemskt. Hur klarade folk det? Många drabbades av hungersnöd och det förändrade migrationsmönster. Har du läst om det? Ja, det är fascinerande hur livsmedelssäkerhet påverkar samhället. Vad tycker du om det? Jag tycker att det lyfter fram vikten av mångfald inom jordbruket. Absolut. Att förlita sig på en gröda kan vara riskabelt. Vilka grödor tycker du är viktiga idag? Jag tror att spannmål som ris och vete är avgörande för många länder. Definitivt. De utgör grunden för så många dieter världen över. Det är avgörande att förstå våra matkällor och deras historia. Lektion 4. Fitnessmotivation. Hej Anna,
Jag är glad att höra att du är på väg tillbaka till träningen. Hej John, ja. Låt oss motivera varandra på denna träningsresa. Vad är din nuvarande rutin? Jag har börjat jogga på morgnarna. Det ger verkligen energi i min dag. Hur är det med dig? Jag testar yoga för flexibilitet. Det är lugnande och hjälper mot stress. Gör du någon stretching? Ja, jag stretchar före och efter jogging. Det förebygger skador. Har du märkt några fördelar med yoga? Definitivt. Jag känner mig mer avslappnad och fokuserad. Det är bra för min mentala hälsa också. Det är häftigt. Vi kanske kan testa ett träningspass tillsammans någon gång. Vad tycker du? Jag skulle älska det. Att blanda våra rutiner kan vara roligt och utmanande. Vilken typ av träning gillar du? Jag gillar högintensiv intervallträning. Det är snabbt och effektivt. Har du provat det? Jag har inte ännu, men jag har hört att det är bra för att bränna kalorier. Vi borde planera en session. Säkert. Det kommer att vara ett bra sätt att hålla varandra ansvariga och ha kul. Lektion 5. Sociala värderingar. Hej Anna, jag har reflekterat över socialt ansvar på sistone. Hej Johan, det är ett intressant ämne. Vad är dina tankar? Jag tror att vi måste fokusera på att hjälpa andra och vara rättvisa. Jag håller med. Det är viktigt att behandla alla med vänlighet. Ja, och vi bör också stå fast i våra värderingar. Det är sant. Att ha starka principer styr våra handlingar. Det handlar om att göra det som är rätt, även när det är utmanande. Definitivt. Vi måste stötta varandra i våra samhällen. Att hjälpa behövande skapar ett mer balanserat samhälle. Exakt. Med enighet kan vi uppnå så mycket mer. Jag hoppas att fler anammar detta tänkesätt. Lektion 6. Nyfikna samtal. Hej Anna, hörde du om kvinnorna på Vassar som fick sina bilder tagna? Hej John. Ja, jag har läst något om det. De togs under gympasset, eller hur? Exakt. Det var för att kontrollera deras hållning. Kan du föreställa dig det? Det låter lite konstigt för mig. Varför skulle de behöva göra det? Jo, hållningen är viktig för hälsan, men metoden verkar ovanlig. Sann. Jag undrar hur kvinnorna tyckte om det. Hade de något val? Det är en bra fråga. Samtycke är avgörande, särskilt i sådana situationer. Definitivt. Och hur såg samhället på det då? Det var en annan era. Människor hade olika standarder och normer. Jag antar det. Det skulle vara intressant att jämföra det med dagens praxis. Rätt. Idag fokuserar vi mer på komfort och individuella rättigheter. Det är en positiv förändring. På tal om förändringar, har du testat några nya träningspass på sistone? Ja, jag hittade ett bra onlineprogram som ger dagliga träningspass. Verkligen.
Vilken typ av träning erbjuder det? De har allt från yoga till högintensiv intervallträning. Låter mångsidigt. Gillar du variationen? Absolut. Det håller mig motiverad och engagerad. Det är nyckeln för att hålla sig aktiv. Hur ofta tränar du? Jag försöker göra något varje dag, även om det bara är ett kort pass. Konsekvens är viktigt. Ser du några resultat? Säkert. Jag känner mig starkare och mer energisk. Det är fantastiskt. Jag kanske borde följa med dig på de där träningarna. Du borde. Det är roligare att göra det tillsammans. Lektion 7. Dynamiska diskussioner. Morgon Anna, har du någonsin förlorat något viktigt när du var ute? Hej John. Ja. En gång flög min keps direkt av mitt huvud när jag gick. Nej då. Vad hände sedan? Den flög längs trottoaren och jag var tvungen att jaga den ner för gatan. Fick du tag i det i tid? Det gjorde jag. Det var dock lite pinsamt. Folk störred. Jag kan tänka mig. Men du fick i alla fall tillbaka kepsen. Ja, men det var ett roligt ögonblick i efterhand. Det är sant. Ibland kan de där små missöden vara roliga senare. Exakt. Har du någonsin haft en liknande upplevelse? En gång drog min ryggsäck upp blixtlåset och alla mina böcker rann ut överallt. Oj, det måste ha varit kaotiskt. Lyckades du samla dem alla? Ja, men det tog ett tag och jag kände mig så förvirrad. Det är otroligt hur snabbt saker kan gå fel. Rätt. Men de stunderna lär oss att vara mer försiktiga. Säkert. De gör också fantastiska berättelser att dela med sig av senare. Absolut. Varje missöde blir ett minne vi kan skratta åt. Jag älskar det perspektivet. Det gör livet roligare. Exakt. Allt handlar om hur vi väljer att se dessa ögonblick. Låt oss fortsätta skapa roligare minnen, även om de är lite klumpiga. Håller med. Ju fler desto roligare. Lektion 8. Kapris och jakt. Hej Anna, har du någonsin haft något som flyger direkt från ditt huvud? Hej John. Ja. En gång flög min keps av när jag cyklade. Det låter vilt. Vad gjorde du? Jag var tvungen att jaga den ner för gatan. Det var ganska roligt. Fick du tag i det i tid? Det gjorde jag. Den rullade längs trottoaren och jag kände mig som en seriefigur. Det är en fantastisk bild. Såg någon dig? Ja, ett par barn skrattade åt mig. Jag hade inget emot det dock. Det är bra att skratta åt sig själv ibland. Har du haft några andra roliga stunder som det? Definitivt. En gång fastnade min halsduk i en dörr. Nej då. Vad hände?
Jag blev nästan tillbakadragen. Som tur var lyckades jag frigöra den i tid. Det låter intensivt. Det är fantastiskt hur vardagliga saker kan förvandlas till äventyr. Exakt. Det gör livet mer intressant. Och det ger oss historier att berätta. Tycker du att vi ska vara mer försiktiga? Visst, men lite kaos håller saker och ting spännande. Sann. Dessutom hjälper oss att minnas dessa ögonblick bättre. Rätt. Det är en balans mellan att vara försiktig och att ha roligt. Jag håller med. Nästa gång ska jag dock vara mer försiktig med min hatt. Lektion 9. Resesamtal. God morgon, Anna. Ska du resa utomlands snart? Hej John. Ja. Jag flyger till London imorgon. Det är spännande. Vad planerar du att göra där? Jag vill besöka museerna och utforska parkerna. Låter fantastiskt. Har du varit i London förut? Nej, det här är min första gång. Jag kan inte vänta med att se sevärdheterna. Du kommer att älska det. Historien är fascinerande. Jag har hört så mycket om Tower of London. Det är definitivt ett måste. Har du en lista över platser att besöka? Ja, jag vill också se Buckingham Palace och British Museum. Bra val. Reser du ensam eller med någon? Jag åker med en vän. Det är alltid roligare att dela upplevelsen. Säkert. Dessutom kan ni ta bilder tillsammans. Exakt. Jag vill fånga varje ögonblick. Hur är det med dig? Några resplaner? Inte för tillfället, men jag skulle älska att besöka Japan någon gång. Japan låter fascinerande. Vad vill du se där? Jag vill utforska templen och prova äkta sushi. Det låter läckert. Jag hoppas att du får åka snart. Tack. Jag lägger till den på min resebucket-list. Lektion 10. Spontana äventyr. Hej Anna, har du någonsin tagit ett spontant resebeslut? Hej John. Ja. En gång slöt jag bara ögonen och valde slumpmässigt en destination. Det låter spännande. Var hamnade du? Jag landade i Barcelona. Det var en otrolig överraskning. Ja, det är en vacker stad. Vad gjorde du där? Jag utforskade arkitekturen, särskilt Gaudning-byggnader. Underbart. Hans arbete är så unikt. Provade du någon lokal mat? Ja. Jag hade tapas och färska skaldjur. Det var jättegott. Jag älskar tapas. Det är fantastiskt hur du kan prova lite av allt. Exakt. Det gör middagen till en rolig upplevelse. Hur är det med dig? Några spontana resor? En gång bestämde jag mig för att åka till bergen en helg. Det låter uppfriskande. Har du varit på vandring?
Ja, jag vandrade upp till en vacker utsiktsplats. Utsikten var fantastisk. Jag kan tänka mig. Naturen har ett sätt att fånga våra hjärtan. Absolut. Det är ett bra sätt att ladda om. På tal om äventyr, vad sägs om ett sushi-äventyr? Låter som en plan. Låt oss få allt vi behöver och börja vårt sushi-äventyr. Ja. Vi kan hämta lite färsk fisk och grönsaker. Och glöm inte riset och tången. Rätt. Det är viktigt för att göra sushi. Har du någonsin gjort det förut? Några gånger, men jag lär mig fortfarande teknikerna. Jag också. Det ska bli kul att experimentera tillsammans. Jag älskar att testa nya saker i köket. Samma här. Låt oss göra det till en härlig dag. Lektion 11. Förhandla fram ett rimligt pris. Hej Anna, jag måste anlita en hantverkare som ska göra lite arbete runt min plats. Har du några rekommendationer om hur jag kan förhandla fram ett rimligt pris? Ja, förhandla priser. Det är alltid en knepig situation. Mitt råd skulle vara att leta runt och få offerter från några olika tjänsteleverantörer. Bra samtal. Jag tänkte bara gå med den första jag hittade, men att jämföra priser är nog ett smart drag. Definitivt. Var inte rädd för att förhandla heller. Du kan ofta hitta utrymme för viss flexibilitet i priserna. Okej, förstår. Så vad är en rimlig prisklass jag bör titta på för en hantverkares timpris? Tja, den aktuella kursen i detta område är vanligtvis runt 10 yuan per timme. Men jag skulle sikta lite lägre om möjligt, kanske 8 eller 9 yuan. 10 yuan per timme. Oj, det verkar verkligen dyrt. Jag hoppades kunna betala mer som 5 eller 6 yuan. 5 eller 6 yuan per timme. Jag är inte säker på att du kommer att hitta många kvalitetshantverkare som är villiga att arbeta för det låga priset. Du har en rättvis poäng. Jag antar att jag var lite orealistisk där. 8 eller 9 yuan per timme låter mer rimligt. Ja, jag skulle säga att det är ett bra målområde att skjuta efter. Naturligtvis kan du alltid börja lite lägre och se om de är villiga att förhandla. Okej, tack för rådet. Jag ska se till att få några offerter och sedan försöka landa någonstans i den där söta platsen för 8 till 9 yuan per timme. Låter som en gedigen plan. Kom bara ihåg att vara artig och respektfull när du förhandlar. Du vill hitta ett rimligt pris som fungerar för er båda. Definitivt. Jag ska ha det i åtanke. Att förhandla kan vara knepigt, men jag är glad att jag har din vägledning som hjälper mig att navigera i det här. Hjälper gärna till. Låt mig veta hur det går när du börjar nå ut till potentiella hantlangare. Jag är nyfiken på att höra om du kan få ett bra pris. Kommer att göra. Jag uppskattar att du tar dig tid att leda mig igenom detta. Det är bra att ha en uppfattning om hur marknadspriset går innan jag börjar ringa. Absolut. Att förhandla om priser kan vara skrämmande, men att vara informerad och närma sig det taktfullt är nyckeln. Jag är säker på att du kommer att göra det bra. Tack, Anna. Jag känner mig mycket mer förberedd nu. Önskar mig lycka till när jag börjar nå ut för att hitta rätt hantverkare för jobbet. Lycka till, John.
Jag är övertygad om att du kommer att kunna hitta en pålitlig och prisvärd hantverkare. Låt mig veta hur allt fungerar. Kommer att göra. Tack igen för din hjälp. Det har varit ett riktigt insiktsfullt samtal. Hörs senare. Lektion 12. Styrkor och svagheter. Hej Anna, ser du dig själv som en lagspelare? Hej John. Ja, jag är en fantastisk lagspelare. Jag tycker om att samarbeta med andra. Det är viktigt i alla jobb. Vad tror du gör en bra lagspelare? Jag tror att bra kommunikation är nyckeln. Det hjälper alla att hålla sig på samma sida. Absolut. Att lyssna är lika viktigt. Har du lätt för att lyssna på andra? För det mesta, ja. Men jag kämpar ibland när jag är stressad. Det är förståeligt. Stress kan göra det svårt att fokusera. Vilken är din största svaghet? Jag tenderar att vara lite för detaljorienterad, vilket kan sakta ner mig. Jag kan relatera. Ibland kan det vara ett tveeggat svärd att vara perfektionist. Exakt. Jag lär mig att balansera kvalitet med effektivitet. Det är ett smart tillvägagångssätt. Har du hittat några strategier som hjälper? Ja, att sätta deadlines för mig själv har hjälpt mig att hålla mig på rätt spår. Bra idé. Det håller dig ansvarig. Hur är det med styrkor? Jag är anpassningsbar och kan hantera oväntade förändringar bra. Det är en värdefull färdighet. Anpassningsförmåga är avgörande i dagens snabba värld. Jag håller med. Det hjälper både i arbete och personliga situationer. På tal om personliga situationer, tycker du att det är viktigt att reflektera över våra svagheter? Definitivt. Självreflektion kan leda till personlig utveckling. Bra sagt. Allt handlar om framsteg, inte om perfektion. Lektion 13. Hälsa är viktig. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur sjukdomar påverkar människor olika? Hej John. Ja. Vissa sjukdomar är mycket dödliga, medan andra inte är så allvarliga. Exakt. Det är fascinerande hur våra kroppar reagerar på olika sjukdomar. Rätt. Till exempel kan influensan vara tuff men är vanligtvis inte livshotande. Men sjukdomar som cancer kan vara mycket allvarliga och kräver intensiv behandling. Sann. Det är viktigt att öka medvetenheten om hur allvarliga olika sjukdomar är. Tror du att utbildning spelar en roll i detta? Absolut. Ju mer vi vet, desto bättre kan vi skydda oss. Och tidig upptäckt kan göra en enorm skillnad i behandlingsresultat. Ja. Regelbundna kontroller kan hjälpa till att fånga upp problem innan de blir allvarliga. Hur är det med livsstilsval? De kan påverka vår hälsa avsevärt. Mycket sant. En balanserad kost och motion kan förebygga många sjukdomar. Och mental hälsa är lika avgörande. Stress kan leda till fysiska hälsoproblem. Exakt. Det hela är sammankopplat.
Vi måste ta hand om våra sinnen och kroppar. Bra sagt. Det handlar om att skapa ett holistiskt förhållningssätt till hälsa. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är ett så viktigt ämne. Definitivt. Att hålla sig informerad kan hjälpa oss och andra att leva hälsosammare. Lektion 14. Riskfyllda beslut. Hej Anna, har du någonsin hört talas om att någon ska spela för att lösa sina ekonomiska problem? Hej John. Ja. Jag läste en berättelse om någon som hoppades att vinna pengar tillbaka på det sättet. Det är ett riskabelt val. Funkade det för henne? Tyvärr nej. Snart var hon och hennes familj tvungna att sälja sitt hus. Det är hjärtskärande. Spelande kan leda till allvarliga konsekvenser. Exakt. Det är ofta ingen lösning utan mer ett problem. Det får dig att undra varför människor tar sådana risker. Ibland kan de känna sig desperata och tro att det är deras enda alternativ. Sann. Det är viktigt att hitta hälsosammare sätt att hantera ekonomisk stress. Ja. Att budgetera och söka hjälp kan vara mycket effektivare. Har du någonsin tänkt på hur man hanterar pengar på ett klokt sätt? Definitivt. Att sätta upp sparmål hjälper mig att hålla fokus. Det är en bra strategi. Har du några tips för att spara pengar? Jag försöker undvika impulsköp och gör en lista innan jag handlar. Smart. Att planera framåt kan verkligen hjälpa oss att hålla oss till en budget. Och det är också tillfredsställande att se mina besparingar växa över tiden. Absolut. Dessutom förbereder det dig för oväntade utgifter. Exakt. Finansiell stabilitet ger sinnesfrid. Det gör det verkligen. Låt oss uppmuntra varandra att göra bra ekonomiska val. Lektion 15. Kreativa besparingar. Hej Anna, har du funderat på sätt att spara pengar på konstmaterial? Hej John. Ja. Jag tänkte bara på det. Vad har du i åtanke? Jag hörde talas om ett bulkköpsalternativ. Vi skulle kunna spara mycket. Det är en bra idé. Att köpa i bulk minskar vanligtvis kostnaderna avsevärt. Exakt. Dessutom skulle vi inte få slut på förråd så snabbt. Rätt. Vet du några bra butiker som erbjuder massrabatter? Ja, det finns en konstbutik i centrum som har specialerbjudanden. Fantastisk. Vi borde planera en resa dit snart. Definitivt. Det skulle vara kul att utforska tillsammans. Och vi kan jämföra priser med andra butiker också. Bra tänkt. Det är alltid smart att shoppa runt. Dessutom kanske vi hittar nya material att experimentera med. Jag älskar att upptäcka nya konstmaterial. Det väcker kreativitet. Samma här. Låt oss göra en lista över vad vi behöver innan vi går. Bra idé. På så sätt förblir vi organiserade och fokuserade. Exakt. Jag är exalterad över vårt shoppingäventyr.
Jag också. Låt oss göra det till en produktiv och rolig dag. Lektion 16. Budgetera för redskap. Hej Anna, jag funderar på att köpa en ny ryggsäck till skolan. Hej John, det låter som en bra idé. Vad är din budget? Jag vill hålla det under $50. Det är inom min budget. Stor. Låt oss titta på alternativen tillsammans. Säker. Jag såg några på nätet som ser bra ut. Fantastisk. Har du en specifik stil i åtanke? Jag föredrar något enkelt och funktionellt, kanske i svart. Svart är ett klassiskt val. Det går med allt. Exakt. Och det kommer inte att visa smuts lätt. Bra poäng. Letar du efter några speciella funktioner? Ja, jag behöver ett vadderat fack för min bärbara dator. Det är viktigt för skyddet. Vad mer behöver du? Några extra fickor för organisation skulle vara bra. Definitivt. Det hjälper till att hålla allt på sin plats. Låt oss kolla in ryggsäcksalternativen online nu. Låter bra. Jag hjälper dig hitta de bästa erbjudandena. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem. Det är alltid kul att handla nya prylar. Håller med. Låt oss se vad vi kan hitta. Lektion 17. Håll dig aktiv. Morgon Anna, har du hållit dig fysiskt aktiv på sistone? Hej John, jag försöker, men ibland glömmer jag att röra på mig. Jag förstår. Livet kan bli hektiskt. Vad brukar du göra för att hålla dig aktiv? Jag tycker om att gå och yogar ibland hemma. Det är jättebra. Yoga är perfekt för flexibilitet. Ja. Det hjälper mig verkligen att slappna av också. Hur är det med dig? Jag gillar att jogga i parken, men jag måste vara mer konsekvent. Jogging är ett fantastiskt sätt att hålla sig i form. Vad håller dig tillbaka? Ibland känner jag mig för trött efter jobbet för att gå ut. Jag förstår det. Kanske kan du gå på morgonen istället. Det är en bra idé. Morgonen kan vara mindre hektisk. Dessutom är det uppfriskande att börja dagen med lite träning. Exakt. Jag borde sätta in en morgonrutin för att inkludera det. Det låter som en plan. Vi kan uppmuntra varandra att hålla sig aktiva. Jag älskar det. Det är alltid lättare med en kompis. Säkert. Låt oss göra ett åtagande att röra oss mer varje vecka. Håller med. Här är en hälsosammare livsstil tillsammans.